Kom i andra spår, 2 Rosa Luxemburg, 10 Men Stone to You, med på innerspår 4 OM Gemma, som i sin tur följs av 3 Stepping Party. På innernäven 1 Nova Gora, på dennes utsida 7 Fly Cambridge. 5 Englesses är ute på långsidan, utvändigt 6 Uppsala Vaisans. På innern 4 OM Gemma. Där bakom 2 Rosa Luxemburg, 10 Men Stone to You. Med ett halvvarv till mål in i svängen, 5 Englesses, utvändigt 6 Uppsala Vaisas. Innanför den 4 OM Gemma. 1 Nova Gora galopperar, Men Stone to You, hon försöker en bit fram just nu, 4. 5 Englesses, 6 Uppsala Vaisas. Ut i tredje, 4 OM Gemma igen, vidare spår, 10 Men Stone to You, 5 Englesses, 6 Uppsala Vaisas. Här kommer 4 OM Gemma längre ut i banan. Invändigt 5 Englesses, 4 OM Gemma, Men Stone to You försöker. Kort bit kvar, det är 4 OM Gemma. Segern till nummer 4 OM Gemma. Ska bara kolla en situation, det var i sista säng när... Vi kan titta på det sen lite tidigare där från mitten av sista säng. Men det blev duell där framme. Engla SS och Svantesson. Han hade på fötterna när man tog emot favoriten Uppsala Vaisas, som fick ett tufft lopp utvändigt där. Och faktiskt aldrig kom förbi ledaren innan. Och så kom de här och fått smyga med där bakom då. Vi kan kika här. Här var ju första raka när Rickard Svanstedt gick fram och ställde frågan till Per-Olof Svantesson, och svaret var entydigt, kunde vi konstatera snabbt. 10,5 är väldigt bra för den här klassen. Det blev sen 14 på varvet, lite drygt. Övriga som avvaktade fördel. Och här då i rygg sitter ju då OM Gemma, samtidigt som då nummer 10 Men Stone to You avancerar. Och här går man ut, och här är ju en situation ungefär 300 kvar där måldomarna säkert tittar lite på det, hur vida det är plats eller inte. Men det var väl, såg väl okej ut. Jag har inte hört något från banan ännu. Sen spurtar ju Men Stone to You väldigt snabbt, och OM Gemma. Resultat lopp 5. Här går segern till 4 OM Gemma Hans Krevas. 2 10 Men Stone to You, 3 5 Engla SS. Ordningsföljden 4 10 och 5. Hans Krebas, tränare och körsvän. Sin licens har han på Axvalla Travet. Johannes Denneman, Frankrike, äger Johan Olsson Uddevalla, OM Gemmas uppfödare. OM Gemma 4 år efter Improve Ås Galaxa FH. Segertiden 15,8. Och ekipagen, de 10 med 100 meter kvar till start. Öppnar snabbt, gör 5 Engla SS. Där bakom 4 OM Gemma, 6 Uppsala Vaisas. Galopp för 11 Arvs Indeed.
5 Ängla SS utvändigt, 6 Uppsala Vaisas, tredje 4 OM Gemma, en bit ner till 2 Rosa Luxemburg, Stepping Party. 5 Ängla SS ser ut att behålla ledningen, 500 km tiden 10,6. Kvar utvändigt då är 6 Uppsala Vaisas, invändigt följer 4 OM Gemma, fortsatt några längder ner till 2 Rosa Luxemburg, en bit ner på innerspår även 3 Stepping Party, som på sin utsida har 10 Men Stone To You. Med i klungan även 7 Fly Cambridge. Strax upp till varvning, P.O. Svantesson, 5 Ängla SS anför. Och norr nu trat en kilometer, gör det på tiden 14,5. 1 Novagora, 9 Lightspeed avslutar här med kilometern till mål. Där 5 Ängla SS anför med 6 Uppsala Vaisas på utsidan. Där bakom i andra spår, 2 Rosa Luxemburg, 10 Men Stone To You, med på innerspår 4 OM Gemma, som i sin tur följs av 3 Stepping Party. På innen även 1 Novagora, på dennes utsida 7 Fly Cambridge. 5 Ängla SS är ute på långsidan, utvändigt 6 Uppsala Vaisas. På innen 4 OM Gemma. Där bakom 2 Rosa Luxemburg, 10 Men Stone To You. Med ett halvvarv till mål in i svängen, 5 Ängla SS, utvändigt 6 Uppsala Vaisas, innanför den 4 OM Gemma. 1 Novagora galopperar, Men Stone To You, hon försöker en bit fram just nu, 4:e. 5 Ängla SS, 6 Uppsala Vaisas, ut i 3:e, 4 OM Gemma, igen vidare spår, 10 Men Stone To You, 5 Ängla SS, 6 Uppsala Vaisas, här kommer 4 OM Gemma längre ut i banan. Invändigt 5 Ängla SS, 4 OM Gemma, Men Stone To You försöker. Kort bit kvar där, 4 OM Gemma.